Ja, för det är bra. Vänta! Kör! Kör in lite, ni ska. Okej, vad ska vi köra nu då? Jag vet inte. Jag snurrar på, kolla. Jag kör upp här. Ja, så. Och landar här. Eller jag kör på den där sidan, så står där och filmar. Gör bara det när jag hoppar ut och landar sen när jag hoppar ner. Okej.